Anna Ankas dotter Ellie om pappans kärleksliv, han skulle aldrig. Ellie Jäger, dotter till svenska Hollywoodfrun Anna Anka och ex-maken Louis Jäger, har ett stort engagemang för ridsport. Intresset för hästar har Ellie ärvt från sin pappa som hon växte upp med i Kalifornien. Till Hänt berättar hon nu om pappan Louis kärleksliv, han skulle aldrig. Ellie Jäger, 21, kom till i svenska Hollywoodfrun Anna Ankas äktenskap med Louis Jäger, ett giftermål som varade i en månad. Ellie studerar i Texas och är uppvuxen med pappan i Kalifornien. Hon blev känd för svenska folket som femåring efter att ha medverkat i svenska Hollywoodfruar tillsammans med Anna Anka. Ellie Jäger om relationen med pappan Louis Jäger. Ellie Jäger har ett stort engagemang för ridsport, som hon direkt examen kommer att satsa på professionellt. Hästintresset har hon ärvt från pappan Louis Jäger och det var han som introducerade Ellie till ridsporten. I en tidigare intervju med Hänt berättade hon att pappan brukade få henne att testa nya saker under uppväxten och hästarna var någon hon fastnade för. Det var faktiskt min pappa som introducerade mig till hästar. När jag var riktigt liten så brukade han ta med mig ut skogen med hästarna och jag fastnade för det. Sedan dess har jag aldrig tittat tillbaka, säger Ellie. Hon berättade vidare att pappa Louis hästintresse inte rider själv men att han ibland hoppar han upp på en av hennes hästar. Hon beskrev då pappan som sin bästa vän, och när Ellie var på plats i Florida umgicks de i princip hela tiden. Vi älskar att äta sushi, så vi testar många sushi-restauranger. Han följer med mig till stallet när jag åker dit, han tittar på när jag rider och allt sådant. Han älskar att simma också, så vi går till stranden ofta, sa Ellie då och fortsatte. Jag är alltid med min pappa när jag är hemma i Florida, jag spenderar varje dag med honom. Vi har åkt ner till Miami några gånger för att äta middag och så, vi har varit och julhandlat. Han är min bästa vän, utan tvekan. Ellie Jäger om pappans kärleksliv och relationen i dagsläget. I en ny intervju med Hänt så befinner sig Ellie i Kalifornien, för första gången på 6 år. Ellie studerar i Texas, där hon också för tillfället bor medans pappan också bor på annan ort. Nu berättar Ellie om relationen till pappan. Hon säger att den i dagsläget är bra, trots att de inte bor på samma plats så ser de till att ses ofta. Vi ses ofta, han kom hit till Kalifornien och spenderade lite tid med mig. Sen var han tvungen att åka tillbaka till jobbet, så då åkte jag och hälsade på honom i en vecka, säger Ellie och fortsätter. Nu kommer jag träffa honom om en vecka, för han kommer möta mig i Texas inför skolstarten. Vidare berättar Ellie Jäger fortsatt om den nära relationen som hon och hennes pappa har. Hon beskriver att hon inte har vetskap om Louis träffar någon på det romantiska planet, men poängterar att han alltid skulle fråga henne innan han introducerar någon ny i hennes liv. Jag vet inte om han träffar någon just nu, det har jag inte svar på eftersom det är hans ensak mer än min, säger Ellie och fortsätter. Men han skulle alltid fråga mig först, han skulle aldrig göra något utan att kolla läget med mig,